Hej och välkommen ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Tom på min kanal Tom Clans Rainbow Six Siege på min kanal. Och idag fortsätter vi då att samla ihop pengar till och till vad heter det? Det heter så mycket som att köpa nya gubben. Och det lär vi göra idag eftersom vi har 15. Ja, det kan vi nog om vi vinner i alla fall 3 matcher. 3 omgångar så kommer vi ha råd att köpa den. Och idag testar jag faktiskt en av nya gubbarna. Jag har inte kört henne men typ bara testat henne lite snabbt, typ en minut när jag köpte season passet häromdagen. Tycker folk att Ella är OP? Ja. Ja, då är det någon som sitter här och PX. Ska vi behöva länge sådär, ja. Bra. Vi tar i alla fall här. En fåsa väggarna. Bra. Bra. Jag ska ta inte den, men den. Va? Jag borde väl kanske egentligen ha testat kört denna lite innan och se hur den specialattacken funkar, den där konstiga bomben. Jag har ingen aning nämligen. Men ja, det löser sig. Men vad gör du ute då? Jaha. Okej, vi ska in igen i alla fall. Eller ner. Men sluta gå runt och kniva varann. Nu gör jag så. Faktiskt. Får ni säga vad fanken ni vill. Den var ju som sagt rätt bra faktiskt. Om jag får säga att var ni tvungna att göra hålet så jäkla högt upp. Så. Nähä. Au! Jag ser inget. Röken försvinner.
Oj, hur ser denna tvn ut? Och tänk på att det är väldigt blodigt. Det här spelet. Jag förstår varför Ella är rätt OP. Men det är ju inte mig något. Och så va. Vad hände där liksom? Jag gillar henne. Starkt faktiskt. Vänta, det kanske till och med bara räcker att vi kör denna matchen också. Och sen kanske vi, att vi får då, vad heter det? Ha pengar så vi kan köpa den. Den heter, ja, den gubben vi skulle ha. Nu ska vi se. Vi sa att vi skulle ha Bliss. Nej, det var... Jo, Bliss var det. Bliss. Får vi inte glömma bort att vi sa Bliss. Då... vi kör väl Fuse igen. Idag igen. Så... Nej. Nej. Jag kanske har träffat någon här. Det kändes som det, men kanske inte. Oj. Bra. Jag lyckades tydligen ändra från auto till singel. Ta, flytt. Då. Alltså hittat båda bomberna. Jag ska i alla fall plocka på mig med munitions i alla fall. Det behövde jag. Ut. Nej. Ingen där. Hon här. Har ni... Vad gör... Nej, det var alltså ingen där. Ah, ja. Men varför skjuter han mig i benen? Aj, aj, aj.
Jaha, är det jag som har aset? Fan, pekar du? Där, okej. Okay. Nej. Idiot. Ja, men... Ja, men va? Jag fattar inte hur jag ska få ut den. Ja, jag skjuter ihjäl mig då och gör det. Så. Ja, jag fattar faktiskt inte hur... Nej, givetvis. Andra. Kan lägga gärna. Gör så här. Vem har slängt en rökis där? Oj. Precis. Det jag var rädd för. Det är något, va? Så. Då har vi... löst det problemet. Och jag ner nu så är jag rätt körd. Ja, men sluta. Så. Jag blev dödad ljud för att jag... Ja, men vi klarade det. Underbart. Gött. Ja, men jag fattar icke när jag ska ha plockat upp bomben. Det förstår jag inte. Yeah. Då lämnar vi. Och så ska vi då se. 1820. Gött. Då kan vi faktiskt köpa vår nya gube. Vad var det? En bliss, va? Jajamän. Unlock. Vi kan väl köra en omgång till. Och sen att få hoppas att vi kan använda Blitz. Ja, jag har ju som sagt 10% bara för jag har Season Pass. Nej, Blitz är på andra sidan givetvis. Vi tar väl gläs då.
Och så hoppas vi att vi hittar ett sniper-torn att kunna sitta i. Vad händer? Ja, så. Sniper-torn. Det ser väldigt tomt ut på sniper-torn. Så. Men jag fick ner han lite där i alla fall. Kill assist. Gött. Thanks. Vänta. Va? Nu ska vi se om vi... Ja, gött. Jag är väldigt låg. Och jag står kvar. Ja, bra där. Jag såg. Jag kan tala om för er att jag såg han definitivt inte där. Ja, då fick vi in lite till. 101. Spänn, ja. Det är som sagt bättre än ingenting alls. Ska vi se om vi får ihop några spelare här då. Och hoppas att det är då att att vi får använda den nya gubben som vi köpte. Då ska vi se här. Och sen nej. Vad ska vi då ta för gud? Young kan vi väl ta då? Kom igen. Kom igen då. Nu snodde någon min glans givetvis. Eller glass. Rättare sagt. Åh jäkla. Nu är det en sån här konstig bana igen.
Hur i helvete ser ni här? Men nej, nu är det faktiskt så att det är slut för idag. Men glöm inte bort tummen på klippet, kommentera, prenumerera. Så ses vi imorgon ett helt nytt avsnitt på min kanal. Så ni får alltså bara slagga. Hej då. Jäklar vad... Se på det.